Hej! Nu ska det handla om ett nytt begrepp som vi kallar för primitiva funktioner. Och primitiva funktioner, det handlar om att göra tvärtom mot att derivera. Vi kan kalla det för att antiderivera. Så bestäm en primitiv funktion till det här, 3x2 plus 4. Det innebär att jag ska söka den funktion som blir så här när jag deriverar den. Hur tänker vi då? Ja, jag vet att när jag deriverar en funktion så minskar exponenten ett steg. Och då inser jag att när jag antidereverar, går åt andra hållet, då måste ju istället exponenten öka ett steg. Kan vi här enkelt tänka, vad är det för term här som blir 3x2 när jag deriverar den? Jo, det är ju faktiskt x3. X3 blir ju 3x2. Vad är det för term som blir 4 när jag deriverar den? Jo, det är ju 4x. Alltså primitiva funktionen blir x3 plus 4x. Det är en primitiv funktion till den här. Observera att det betecknas med stora f. Till skillnad från funktionen som betecknas med lilla f. Det där var en primitiv funktion, men frågan är då, finns det fler primitiva funktioner än den här? Finns det någon fler funktion som blir det där när jag deriverar? Jo, här inser vi att jag kan slänga på en siffra här, till exempel plus 5. För när jag deriverar 5 så blir ju värdet 0. Derivatan till 5 är 0. Alltså så kunde jag välja den primitiva funktionen istället som heter x3 plus 4x plus 5 eller plus någon annan konstant. Så svaret på frågan är alltså ja. Och vi kan ge ett exempel. Till exempel x3 plus 4x plus 120. Eller som sagt, vilken konstant som helst. Vi slår fast det vi här har sett. En funktion f av x kallas primitiv funktion till f av x. Om f'x, stora f'x, är lika med f av x. F av x kan också sägas vara antiderivatan till f av x. Vi har också sett att om f av x är en primitiv funktion till f av x så fås samtliga primitiva funktioner som f av x plus c, en godtycklig konstant. Vi tar tre exempel här för att träna lite mer på att antiderivera. Bestäm samtliga primitiva funktioner till. Och vi börjar med den första. 7x2 minus 2x3 plus x. Ja, först skulle jag vilja reda ut lite grann. Vad har vi för om vi bara hade x2? Vad är primitiva funktionen till x2? Ja, som sagt, när jag tar primitiva funktionen sen. Så kommer exponenten att öka ett steg till x3. Men jag vet att när jag deriverar x3 så får jag inte bara x2 utan jag får 3x2. Och det stod inte där. Och för att kompensera för den trean så får jag helt enkelt dela med 3. Alltså x2 har antiderivatan x3 delat med 3. På samma sätt har x3 antiderivatan x4 delat med 4 och så vidare. Och därmed återgår vi till den här primitiva funktionen. Första termen, vi har en 7 och den hänger med bara. Det vet vi att den gör när vi deriverar och det gör den även när jag plockar fram primitiva funktionen. Så vi har att första termen blir 7 gånger x3 delat med 3. Och på samma sätt blir andra termen 2 gånger x4 delat med 4. Och tredje termen blir ju på samma sätt x2 delat med 2. För här har vi en osynlig etta. X2 delat med 2 och sen har vi plus c för att vi ska ange samtliga primitiva funktioner. Och här ser vi att vi kan göra en liten förenkling. Vi kan ju förkorta bort en 2 där. Och vi har 7x3 delat med 3 minus
x4 halva plus x2 halva plus c. Vi går till nästa exempel. Där har vi 4e upphöjt till 3x. Och hur tänker vi här? Jo, vi vet att när man deriverar e upphöjt till 3x så blir den 3 gånger e upphöjt till 3x. Det innebär även här att vi måste tänka att vi måste kompensera för den trean som ramlar ner, som inte står där framför nu. Så att vi har alltså primitiva funktionen, 4 som följer med, gånger e upp till 3x delat med 3. Man kan ju alltid kontrollera när man känner, om man känner sig lite osäker. När jag deriverar e upp till 3x så blir det 3 gånger e upp till 3x. Men där kan trean divideras bort och då står det bara 4e upp till 3x som vi ju hade här. Så den termen plus c för att ange samtliga primitiva funktioner. Och vi går till den sista utav de här tre. Första termen, vi har pi gånger a e upp till minus 2x. Och vi måste dividera med minus 2 eftersom den ramlar ner när jag deriverar. Nästa term. Den blir ju 2x4 delat med 4. Och sen har vi plus c. Det här kan vi nu förenkla lite grann. Istället för att låta minustecknet stå i nämnaren så väljer jag att skriva minustecknet framför den termen. Så att det står minus pi gånger e upp till minus 2x delat med 2. Och här så kan vi förstås förkorta bort en 2. Så det blir x4 delat med 2. Och så slutligen plus c. Nu kan vi ställa upp två sådana här så kallade antideriveringsregler. Regler för att ta fram primitiv funktion. På samma sätt som vi har deriveringsregler. Vi har sett att x upp till n har primitiva funktionen x upp till n plus 1 delat med n plus 1. Och vi kan alltid lägga till en konstant. Observera här att n måste vara skilt ifrån minus 1. Därför att primitiva funktionen kan ju inte få en nolla i nämnaren. E upp till kx har vi också sett att antiderivatan, primitiva funktionen, blir e upp till k gånger x delat med k. Och så förstås plus c. Här måste k vara skilt ifrån 0. Vi kan ju inte dividera med k. Men också funktionen, om det skulle stå 0 här i täljaren, då är det ju inte. Då är ju värdet 1 helt enkelt. Så var det med det. Då är det bara att träna på primitiva funktioner. Tack och hej!